Dags för dagens dubbel alldeles strax. Det är ett lopp emellan, men dagens dubbel värmningar har de har körts ute på banan. Har du sett något intressant, Lars? De har varit ute och värmt i stort sett de flesta, men det har aldrig varit några riktiga körningar idag. Det var lite mjukare upp i bakvarv i långvagn, då. Men det har sett bra ut överlag. När det gäller första dagens dubbelavdelning så var Björn ute med JJ's Stitcher. Det såg riktigt lugnt, stabilt och harmoniskt ut. Hästen har imponerat i tre raka segrar och även om det är betydligt tuffare konkurrens nu så måste man ändå så konstatera att det här är första sträcket. Den som utmanar är i första hand tycker jag Cyber Lane som vi sa förra gången inte är van direkt med någon våldstart men är ju klart gynnad av den långa distansen och han är ju inte direkt osäker i naturen så jag tycker ändå att det ska vara ganska stabilt i väg från start. Han ska sträckas också liksom Missile Hill som är kanske den häst som man tror besitter den allra bästa kapaciteten men som kanske inte är distansgynnad. Jag tycker att jag är på sin plats och ha tre sträckor i första avdelningen. 3, 9, 10. Härligt. Då går vi till den andra avdelningen. Förresten, jag måste fråga vilken smällkaramell vi var med om i första avdelningen med Miss Lovelace och Jenny Björk. Ja, det var fantastiskt. Jag tycker Jenny är jätteduktig tjej och framförallt de här hästarna som ska, ja, som kräver lite kuskegenskaper. Bara de inte allt för heta utan man ska köra som lite kallblod. Det fungerar perfekt hos henne. Hon är jätteduktig faktiskt och synd att hon inte får fler chanser än hon får. Och kul med hemmaseger. Absolut, jätteroligt. Och den här hästen som det har varit lite stolpe ut för så många gånger att det egentligen lossnar och fungerar bra. Precis. Då, sista avdelningen, bronsdivisionen. Frodo S har vi sagt är favorit och det är han fortfarande, Björn Goop. Nej, han har varit ute värmt i långvagn och det såg bara bra ut. Och jag ändrar inte det i min uppfattning. Jag tror det är god segerchans. Vi sa ju att mycket avgörs av i gulddivisionen från starten som får ledningen vinner. Jag tror det är samma sak här. Kommer vi till spets, vilket jag tror Frodo S gör, då blir det seger. Så jag nöjer mig med ett streck här, så det blir tre kombinationer på dagens dubbel för mig. Tre kombinationer dagens dubbel enligt Lasse Lind. Lycka till!